3508 eller 4308? Jag säger den. Fem biobiljetter kostar lika mycket som tre konsertbiljetter. Vad kostar en biobiljett? Biobiljetten X kronor. Konsertbiljetten X plus 60 kronor. Så fem biobiljetter, och nu är det fem biobiljetter, är lika mycket som tre konsertbiljetter. X är därmed 60. Så B. Läs ekvation och besvara frågan. Så har vi, om vi multiplicerar in den, så har vi 5x där är lika med. Och vad blir det? 3x. Och sen är därmed 3 multiplicerar med 60. Så har vi 5x är lika med 3x. Är därmed 180. Om vi subtraherar båda led med 3x. Därför måste vi samla alla x då. Så har vi 2x är lika med 180. Dividera med 2. Dividera med 2. X är lika med 90 kronor. Vad är frågan? Vad kostar en biobiljett? 90 kronor. Tack för det där.